omkring tiggan från låsa. Satt allt folket i en ring. Och vid lägerelden hörde de hans sång. Om bettlare och vägmän. Om underbara ting. Om sin längtan sjöng han hela natten lång. Det är något bortom bergen. Bortom blommorna och sången. Det är något bakom stjärnor. Bakom heta hjärtat mitt. Hör något går och viskar. Går och lockar mig och beder. Kom till oss till denna jorden. Den är icke riket ditt.